europeo. Alla fine, il giorno d'arte ne c'è in gira. Rex, Robino. Köpenbyte in också, välkommen Jansson.
25-21. 34 sekunder kvar av första perioden. Leksands Hållers. Sebastian Lindqvist, bra försvar. Första korten till Köping, 26-21. Okay.
Trochę wolny to co? Just
Sekunder kvar av andra perioden. Thanks for
53. Jag fick på sidan. Thank you.
세트는 어디 있을지 이쪽으로 넘어오면 이쪽으로 넘어가는 조나상 미킹기라 68, 28, 공연의 코가 Alexa Solovic, Anta Kiara, Fablas och nummer 5. Vi får kasta Alexa Solovic och byten också. Vi byter in nummer 4, Anna Solovic. Får kasta Alexa Solovic. Sätter den också. Jobbar vi lite till. 6. 2. Fortsätter vi jobba försvar. Ge oss passats på att byta. Nummer 13, Hampus Kallén. Ge oss på den sidan. Ett kast, Mikael Axelsson, 72-62. Inlägg. 34 sekunder kvar. Thank you.
Nicolas Axelson. Vi spår 6 sekunder på skottklockan. Thank you.
Nästa match för Köping är bortglatt mot AIK. Häng gärna på i våran buss och till Stockholm. Tre poäng! Jonathan Ingenia! Eller också så tar vi och kommer tillbaka den 2 december. Det är en viktig match då också mot Trelleborg. Vi tackar